Barbara supporte. Så cirka väl jag pirrar lite med några nya projekt. Det är i alla fall 10 år efter så är det alltid något. Med vinger. Ja, det var rått. Det var en stor plask ut i det. Tell you something.
hoppas att det går till flyga. Ja, det känns så. Men ja, men tog det faktiskt som en att det kunde vara en upplevelse.